Så, Five. Ja. Mm, det ser ut att vara en trevlig båt. Det är en otrolig båt. Ja. Så rolig att segla. Och så mycket känsla i den. Det finns få båtar som mäter sig med det. Alltså. Lika rolig att segla i 3 meter per sekund som i 13. I den lilla vinden så är det minsta lilla vindpust så direkt alltså så svarar den med fart. Och i 13 så är det alltså en otroligt fartfylld segling. Den har ju funnits med ett tag, den här klassen. Ja, verkligen. Men på senare år så har den vuxit mycket i Sverige. Kan du berätta lite om det? Ja, vi för sådär 12-13 år sedan så samlade vi på västkusten. Då var klassen ganska låg ner i Sverige. Det var inte så himla många som seglade 5-5 längre. Och då så sa vi det, vi får samla ihop båtarna så vi verkligen börjar att segla tillsammans på ett annat sätt. För då låg någon båt där och någon båt där. Och i Björlanda, Chile så välkomnade klubben oss och sa det, kom hit. Ni får vara i vårt klubbis, ni får använda våra grejer och byta om här och allting. Och då så, efterhand så såg folk att, ja men vad kul, det är några som seglar. Och så börjar vi segla på måndagar. Så idag är 5-5 måndag i Björlanda, Chile ett begrepp. Vi kör från april till oktober ute på vattnet. Och sen så även vintertid så träffas vi och har lite trevligt tillsammans. Och har någon föreläsare där och sådär. Och diskussioner. Ja. Ja, jag har ju förstått att ni har jobbat en hel del med att minska tröskeln och komma in i klassen. Ja, ja det är ju alltså inte en lätt båt att börja med. Och dels så har vi provseglingar där man kan komma och få testa. Och vi första provseglingen nu här som kommer, det är måndag före midsommarafton. Och där kan man anteckna sig här på mässan och få ett mejl hem, en inbjudan helt enkelt. Är man mer intresserad än så och bara känna på det så har vi båtar. Vi har faktiskt 2 båtar i 5-5-förbundet som vi lånar ut. Och det kan man alltså låna då för att känna, är det här någonting för mig och min kompis. Men också så lånar vi ut dem till om det är en team i 29 eller något sådant som kan segla och vill vara med på en tävling och känna, liksom, är det en kul klass att tävla i och är det någonting som vi kan prova på. Så kan man få låna för det också. För det är bra båtar alltså med alla trimfunktioner och bra segel och allting. Vad är den stora höjdpunkten den här säsongen? I Sverige så är höjdpunkten den här säsongen ett svenskt mästerskap som också är Europacup-segling den 4-6 augusti nere i Varberg. Och då så räknar vi med att det kommer förutom ett 25-tal svenskar så tror vi på att kanske bortåt 20 europeer, tyskar, polacker, fransmän, någon engelsman kanske och någon belgare och förstås danskar och finnar. Så att ja. Det ska bli skoj. Och nästa år, året därpå, så kör vi VM på precis samma tid i Varberg. Så att det blir liksom ett lite för-VM ungefär. Så att vi är väldigt glada att vi fick den möjligheten att få en Europacup hit i Sverige. Det är faktiskt första gången på evigheter. Det är väldigt länge sedan det var någon här. Ja, vad roligt. Ja, så det är skoj. Sist då, om det är någon som känner sig väldigt sugen på att testa, men är lite... Sådär, och det är mycket linor och trapets och grejer. Vad skulle du säga till den personen? Då skulle jag säga det att det ser mycket värre ut än vad det är. Det är faktiskt så att de flesta linor, det finns alla trimmöjligheter. Men det mesta är sådant som man får en väldigt bra guide och en introduktion till. Vad ska jag använda till att börja med? Och sen lär man sig efterhand och har då möjligheten att trimma. För det är ju en båt med ändå ganska mycket segel och... när det börjar blåsa så behöver man trimma ur kraft ur båten. Den är så kraftfull alltså. Så att då så får man alltså kunna fälla masten, öppna spalten och så vidare. Sådana här saker. Och då behövs linorna. Men till att börja med så behöver man bara vissa grundtrim. Och det hjälper vi till med. Inga problem. Alla är hjärtligt välkomna.